I alla tider har människan strävat efter att prestera så bra som möjligt. I dagsläget styrs vår vardag av strävan av att nå toppen. Men vad är detta? Det var bättre. Låt oss följa ett gäng homo sapiens sapiens som till 60% består av vatten. Dessa individer skulle i dagsläget kallas för NVG-barn. Studera dessa organismer, hur du flitigt pluggar inför ett stort prov. Detta är vad så kallade lärare tror att eleverna gör veckan före provet. Men verkligheten döljer en mörkare sida av dessa smartypans livsstil. När ursäkter som "jag hann inte göra läxan för livet kom emellan" inte längre fungerar, har dessa smarta individer utvecklat ett annat sätt att överleva. Nu tror ni att dessa elever är körda, men faktiskt, de har sina knep. Malena, jag och Maria brygger en kopp med te till dig och du får göra omprovet. Ta det bara lugnt, Malena, vänta. Okej, vad har du skrivit till dem? Jag har svaret på frågan, det var jättebra. Jag har smart där. Jag har Fiera. Men det får se. Det är självklart det är så här det här. Ja, fråga tre då. Men Malena, kom ut nu. This is why I'm hot. I don't gotta rap. I could sell a mill, saying nothing on the track.
I represent New York. I got it on my back. Niggas say that we lost it, so I'ma bring it back. I love the dirty, dirty, cause niggas show me love. The ladies start to bounce as soon as I hit the club. But in the Midwest, they love to take it slow. So when I hit the I watch them get it on the road. And if you need it hype, I take it to the Bay. First go to Sac Town, they do it every day. Compton to Hollywood, as soon as I hit LA. I'm in that low, low, I do it the Cali way. And when I hit the shot, people say that I'm fly. They love the way I dress, they like my attire. I move crowds from side to side. They ask me how I do it and simply I reply. Nu kanske ni anser att dessa elever är dumma, men icke! Det krävs mod, list och hjärnceller för att komma på något sånt här. Och förresten, tack för att ni är så lättlurade!